På måndagen drar FNs stora klimatmöte igång i gruvstaden Katowice i Polen. 3 år efter att Parisavtalet klubbades ska man nu försöka komma fram till om hur man ska nå klimatmålen, som man i nuläget ser ut att misslyckas med, enligt den senaste rapporten från den amerikanska kongressen, där 300 forskare gått samman, varnade man för vilka effekter klimatförändringarna kan resultera i, bland annat bränder, naturkatastrofer, att allt fler blir sjuka i olika virus som sprids i världen och ekonomiska förluster. President Trump berättade för reportrar utanför Vita huset att han läst delar av den, och tillade jag tror inte på den, oerhört problematiskt. Miljöminister Karolina Skog är på söndagskvällen på plats i Polen, och säger till Expressen TV att Trumps inställning är problematisk. Det är självklart oerhört problematiskt att en världsledare hanterar detta som en fråga som handlar om man tror eller inte tror på det. Det handlar om fakta som vi måste agera på, säger hon till Expressen TV. Skog säger att det finns 3 viktiga syften med mötet: att få en regelbok på plats, att höja ambitionen bland de europeiska länderna, och att man lyckas upprätthålla förtroendet för arbetet sinsemellan. Det finns en klyfta som har börjat vidgas igen, och vi kommer att lägga mycket vikt vid att bygga förtroendet så alla länder kan delta och leverera utifrån sina egna förutsättningar. Miljöminister Karolina Skog säger att utvecklingen i världen är oroande, men att det ännu finns hopp. Utvecklingen är komplex och ser man på det stora hela går det åt fel håll. Det är oerhört oroande. Men stora delar av näringslivet har börjat vakna och agera, och det sker spännande arbeten i kommuner och städer, så på ett sätt är det oroande, men det finns positiva tecken som vi måste ta fasta på för att bygga hopp inför framtiden.